Hej på er, tänkte att, eller jag kom på att det låg den videopet igår, men det glömde jag av. Har suttit och pluggat marknadsföring och Jenna ringde nyss och sa att hon inte orkar plugga mer och jag kände exakt samma. Men de flesta frågor sitter helt, så om de kommer så borde jag fixa det här. Jo, det borde jag göra. Jag tycker det. Säg det till lärarna. Ja, snart är våra bästa år som jag följer av någon anledning. Men det är faktiskt ganska bra just nu tycker jag. Fast något säger mig att det är den nya storyn som håller på nu kommer typ hålla på ett halvår till. Så då kommer jag inte tycka att det är lika roligt längre. Ja. Ska jag käka i stan med Jenna? Jag vet inte när jag hinner lägga upp det här. Om jag hinner lägga upp det innan jag drar eller om jag lägger upp det ikväll. Så det blir nog ikväll. För jag ska ta bussen på 3. Så vi får en underbar dag. Se att solen skiner. Ja. Vi hörs ikväll då.